välkomna till dagens flyttvlogg nummer 2. Det är faktiskt kväll nu, så att jag inte vloggat någonting idag för att jag inte hunnit det. Min lillebror och hans tjej har varit här och hjälpt till att flytta saker och mamma är också här och hjälpt till när hon är där uppe. Och jag har anlitat små slavar som städar eller rensar, sorterar mitt smink. Det är mina kusiner. Hej. Hej. Är det kul? Ja, jätte. Vad duktiga ni är. Ja. Så här är mitt sminkrum liksom. Och ni använder er av studiolampa som belysning för att det är så mörkt. Men ja, men vad bra att det har blivit mörkt så att man inte ser någonting. Men kolla, vi har fått ut en soffa. Och alltså min tv-bänk var för stor så vi får inte ner den. Så att jag har ställt den här hyllan så får vara tv-bänk så länge. Sen här uppe har vi fått ut massa saker. Kolla, där sitter mamma. Hon vill att ni ska följa henne på Instagram. Vad heter du på Instagram? Mamma Ottosson. Mamma Ottosson. Det bordet tog jag från mormor och morfar, men jag ska måla det vitt. Ja, skåp. Skittungt var det. Visst blir det mysigt här med fåtöljen och så? Visst blir det? Ja, toppen. Förutom att bordet är fult. Finns det något kaffe här? Nej, jag har inget kaffe här. Eller kanske i någon låda i och för sig. Mer lådor att packa upp. Lite mattor. Men du, flyttpizza då? Flyttpizza? Vi åt ju nyss. Alltså, nu ska ni få se. Det här är typ det roligaste jag har varit med om. Den här lådan gjorde min lillebror i slöjden när han gick i skolan. Ja, ni ser ju. Det här är ungefär vad många av ni som tittar gör säkert såna här lådor i slöjden. Men, när morfar var liten, du vet, då var det en helt annan nivå på barnen. Morfar gjorde liksom den här lådan i slöjden när han var liten och gick i skolan. Du vet, nu för tiden när ungarna sitter vid internet och tittar på YouTube lär man sig inte sånt här längre. Och kolla vilken fin tavla. Det är Bonnie och Frank. Och jag har köpt nya sängkläder eftersom de här var så himla dåliga från Rusta. Usch. Ska jag bädda med de nya? Ja, kan du göra. Då har vi de nya då. Men det är en nytt lakan också, eller? Nej, varför ska jag byta lakanet? Men varför ska du ha liksom ett grått lakan till de nya? Ja, alltså jag har ett vitt i en påse, jag kan plocka fram det vita. Nej, men i och för sig, det funkar. Ja, annars plockar jag fram det vita. Nej, det blir men... jättebra med det här. Ja. Ja, där ligger de nya. Men du, då kan du lika väl ha två kuddar. Ja, det kan jag ha, men då kan vi behålla de gråa som är samma nyans som lakanet. Mm. Så, ja. Du har ju redan julkuddar. Ja, fast jag har ju två. Ser du inte dem? Men vänta. Känner du att det är två stycken som är såna här med små bollar i? Mm. Som du ju sa att du inte tycker om. Mm. De vill jag byta ut. Mm. Så att, är det de här? Nej, en av dem. Ja. Oj, jag vill inte byta ut båda den här gången annars, men... jag vill ha en sån i alla fall. Mm. Alltså jag har fler. Då byter jag ut den. Ja, ta vilken sån. Men vi har varit på Ikea då också för att köpa rullgardiner för att det blir asljust i sovrummet. Okej, hej! Idag är det faktiskt en ny dag. Ja, det är en ny dag varje dag. Men det är söndag idag för jag vloggade typ ingenting igår som ni märkte, men alltså jag hann inte. Men klockan är 9:50 och jag ska möta upp mamma i gamla lägenheten klockan 10. Men det tar längre än 10 minuter att åka. Så jag kommer bli lite sen som vanligt då. Mm. Ja, nu ringer hon liksom här och undrar vad jag är. Hallå? Hej. Vi ska ses i gamla lägenhet, eller? Ja, precis. Ja, men först. Vad sa du nu?
Du har låst ytterdörren nu eller? Så att det inte är öppet om jag kommer först. Fast du har ju nyckeln. Jag har passat den där inne med ytterdörren också. Ja. Ja, samma som till den. Ja. Mm. Vad bra. Ja, jag ska checka ut här precis. Då ses vi om en stund. Ja, vad bra, jag är på väg. Okej, hej då. Hej då. Hej då. Ja, så att det är bäst jag åker nu tror jag. Så nu har vi hämtat upp lite saker från källarförrådet som vi ska lasta in och ta med oss. Här är min kaktus. Ja. Men mamma, det är typ samma sån här fula nyans här överallt på hissen och allt som det är på dörren. Nya. Ja, men det känns ju hemma då, man. För det är därför jag har varit sånt varje dag. Ja, fruktansvärd färg är det. Så att vi ska lasta in detta i bilen nu. Ska det bli kul? Japp. Okej, då håller vi på att lasta ur massa här då. Jag tar den här. Det är min cykel. Jag hittade den hemma hos mormor och morfar så att nu är den min. Vad är det? Du måste ha kaffe. Ja, mamma måste ha kaffe. Och mat för att det går skittjurig. Det är inte hon när har fått kaffe. Så vi ska bara lasta in det som är mammas bil. Det som är kvar i min bil. Eller det som är i min bil får vara kvar. Och sen så ska vi åka och äta någonting. Och åka till Rusta. För att det är alltid något man behöver på Rusta. Vi stannade på hemmahallen på vägen. För att vi ville det. Så att jag har faktiskt hittat saker här. Jag har hittat en matta. En lampa. Och massa andra grejer. Men jag ska visa allt hemma sen. Så att nu tar jag min matta och går. Alltså, ja. Min matta och min mamma. Matta och mamma. Vad var det mer vi skulle köpa? Kaffe. Just det. Kaffe ska mamma ha. Mamma, jag glömde min plånbok hemma. Det gör du alltid när du är med mig. Mm. Jag kan tro att det finns Swish. Min Swish funkar inte heller, tror jag. Nej, men då kan jag göra en banköverföring. Eller menar du? Nej, min bankID funkar inte heller. Här har vi lite nya saker då som vi har köpt. En lampa. Vad är det här? Någon slags vagn till badrummet till schampo och sånt. Stege, matta, kattsand, kyllera. Det är ingenting som ska hem än, ja. Lite allt möjligt. Borste, gardinstänger, hinkar, en lampa, pall, kuddar, matta, gardiner och ja. Det vi ska göra nu är att vi ska sätta upp rullgardiner och vanliga gardiner här inne i sovrummet. Och alltså, det ska vara rosa här då. Ja, så att här ska det upp rullgardiner och vanliga gardiner för att det är liksom skitljus. Man kan inte sova när det är så ljust. Nej, nej, nej. Mamma har tagit en powernap. Nu har hon vaknat precis, men hon tog på riktigt en powernap där. Veckan är nu vill ordentligt. Jag har faktiskt ställt dit sängbord. Trevligt. Så att nu ska jag gå ner och vill du ha kaffe? Ja, jag tänkte att jag ska göra någon nytta först. Nej, men jag kan göra kaffe. Ja, jag har mjölk i bilen från Max eftersom du inte hade det hemma. Jag har sojamjölk. Mamma vill ha komjölk. Men jag ska gå ner och du kan ju skicka göra kaffe själv för att jag ska gå ner och testa hur mattan blev där nere. Det vill jag gå med på. Ja. Okej. Då gör vi kaffe och medan kaffet rinner ner. Så kan vi kolla på mattan. Mm. Yay. Så, nu har vi då en matta här på golvet. Och nya kuddar. Och en lampa. Aj, jag trillade ihjäl. Dumma kan.
Nu ska vi sätta upp rullgardiner. Åh, Villa sitter i fönstret. Kollar du på regnet, Villa? Så, de här ska ju då som krukor, men min lillebror tyckte att de passade bättre som typ så här skålar till flingor. Lagom stora. Hungrig, lagom stora. Titta. Har du någon riktig sax med den? Sära någon, vad söt. Alltså bara titta vad söt han är. Sära någon. Mm. De har väldigt bra så ljus. Ja, det är skitbra ljus med stora lamporna när man sminkar sig. Okej, nu har det gått faktiskt ett par timmar sen jag filmade sist. Men mamma har åkt hem. Och mina kusiner är här. Och de har sorterat allt mitt smink. Ska vi se hur det blev. Och nu ska de fixa mina kläder också. Här. Åh, kolla vad fint. Ni har ställt lite sminkborstar i fönstret. Mm. Det var väldigt fiffigt tycker jag. Den var tom. Ja, det är väldigt mycket. Här har vi lite olika concealer. Ja. Det är ganska mycket smink jag hade. Och här är det jag använder mest, typ. Är det något här då? Nej. Det är bra, då kan jag lägga vad jag vill där. Mm. Okej, här har vi lite kläder som ska packas upp och se hur vi ska göra då. Men först så ska jag gå upp och visa hur det blir med gardinerna. Mm. Har ni sett min ismaskin? Har ni testat vattnet? Är ni sugna på isvatten? Jag har läst vatten. Ja! Kom testa ismaskinen. Först så ska jag visa gardinerna. Ja, alltså den här tvn ska stå där och den tvn ska ner i vardagsrummet. Men kolla! Vilken skillnad det blev här inne med lite blommor, rullgardiner och gardiner. Woho, så fint! De är lite korta för att det är fett högt i tak, men skit det. Okej, leta efter glas. Här. Nej. Kanske inte upppackade då? Nej. Här är det nog glas. Vi får packa upp varsitt glas. Hittar du hittat ett glas? Ja. Grattis, då får du ta det. Och du har också hittat det. Ta med dig. Jag dricker den här plastmuggen. Så ska jag visa hur det funkar, mina vänner. Då vill jag ha is med kuber. Gör vi så? Kan man välja? Man kan få krossad med. Så. Is. Vatten. Det är inte snabbast kranen, men det är kallt i alla fall. Mm. Väldigt nice. Vad ska du inte ha vatten? Så, men det kommer automatiskt. Så, nu ska ni också få. Vad tyckte ni om mitt vatten? Eller mitt vatten? Vattnet i... Visst är det en dröm? Mm. Goals. Nej, men på onsdag så ska vi faktiskt gekos. Jag och kusinerna. Mm. För att... Det vill vi, för vi behöver köpa massa saker. Så att för en gångs skull kommer det bli en fet GKs haul. Ja. Okej, vi ska snart packa upp kläder, men vi tänkte att vi ska måla detta bordet först. För att jag vill inte ha det i den färgen, så att jag har köpt vit färg. Men jag har bara en pensel, men jag har så många sminkborstar, så vi kan väl måla med sminkborstar också. Så slänger vi dem sen bara, jag så många. Färg. Så målar vi det vitt. Mm. Och jag vet att man borde slipa det och tvätta det vad man ska göra innan, men det pallar vi inte. Vi gör så här nu. Man måste ta bort det som blir för jävligt sen. Ja, vi sopar bort smutsen bara. Så målar vi. Blir det fult så får vi slipa det sen och måla om det. Men nu hittar vi sminkborstar så vi kan måla med.
Okej, då ska vi börja med garderoberna då. Jag tänkte jag ska ha kläder i de två garderoberna till att börja med. Inte på det hållet, Daisy hänger vi inte galgar. Hon hängde dem, kolla här. Hon hängde dem så bakåt. Det är lite smidigare att vara så. Och där är Ville, han är alltid med såklart. Men kastar du borsta han utan mina när han ska göra på om jag hämtar hans borste? Ja, det är det. För att han måste borsta för idag. Och sen börjar vi packa upp kläder. Okej, nu har vi hängt in lite kläder. Alltså jag har ju betydligt mer kläder kan jag säga. Men en del. Vadå, ringer det till någon till er? Hej. Vad vill du? Ska Daisy prata i telefon? Men ja, vi har sorterat ut kläder också. Kusinerna har fått en påse med kläder som jag inte ska ha. Sen har jag en flyttkartong med kläder. Som inte de vill ha, som inte jag heller vill ha. Som får stå här och när folk kommer hit så frågar jag bara, hej, vill ni ha kläder typ? Men vi har hängt in lite här i garderoberna. Men det måste ju få plats mer och det gör det så att jag tycker att jag har rensat bra ändå. Ja. Men nu så ska vi faktiskt åka till stallet och rida och kanske äta någonting med en hungrig eller? Ja. Så att jag kommer nog inte fixa så mycket mer hemma idag. Så jag avslutar den här vloggen i alla fall. Så syns vi väl imorgon eller övermorgon igen. Typ, ja. Men tack för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Syns vi i nästa video. Hejdå.